Ni kanske tror att kakor smakar gott, men ni vet inte om det är smeten, spott. Ni kanske tror att kakor smakar bra, men vi alla vet vad ni innerst inne vill ha. Choklad! Vi vill ha choklad, för det är bra. Magvi kallas glad, det är precis vad magen vill ha. Nougat eller plopp, humöret på topp. Det finns så många smaker. Går en kaka? Nu tänkte jag berätta min hemlighet. Att denna här har jag gömt i en evighet. Ingen som vet. Så nu när jag har tagit denna fram, så tänkte jag sitta här och äta helt ensam. Namn. Vi vill ha choklad, vi kommer att ta. Tänk om du inte ger det till oss. Vi kommer att slåss, vi bönar och ber. Vi vill att du ger, vi vill inte bråka något mer. Nej, det här är till mig. Men du kan bara ge chokladen till mig. Men ni två är grej. Du kan slåss, ge det till oss.